Oh, hi, welcome to Onni's Tutorials. Oh, hey, välkomna till Onni's Tutorials. This tutorial will be in both English and Swedish. Den här tutorialen kommer vara i både engelska och svenska. So, now I'm gonna show you how to install the music program that will... Or, it's not a... music program. Well, I'm gonna show you how to install the music downloader from Yamaha. Jag ska visa hur man installerar och hur man använder music soft downloader från Yamaha. So, insert your disk. Stoppa in skivan. Yeah, like that. So there. I don't know why, but it keeps on making this Windows Basic theme. Det är så konstigt, men för den fortsätter ju den här Windows Basic theme. Well, you're gonna run the start.exe, kör start.exe, and then first. Before you can use the music soft downloader, then you have to install the drivers for the keyboard. Innan ni kan använda music soft downloader så måste ni ha installerat drivrutiner för ert keyboard. Men jag har redan gjort en video för det. I've already done a video for installing Yamaha keyboard drivers. What the fuck? Now it's Windows Basic again. Found the Windows Basic again. Well, you're gonna click on the Music Soft Downloader. Click upon Music Soft Downloader. Click upon. And then you choose Install. Click upon Install. And then it will load a little bit. Sen ska det ladda lite. And this window will come up. Den här rutan kommer upp. And yeah, it will start to install. Och den börjar installera. So yeah. Då är det bara att vänta tills den har installerat klart. You just have to wait until it's done. And now I can click next, click på nästa, and click next, click på nästa. You could change the destination folder, but I don't care where it's installed. Du kan ändra målmappen, men jag bryr mig inte om vart den installeras. Så. Click next, click på nästa, click next again, click på nästa igen, and then it will start to install. So, sen börjar den installera. And when this is done, I'm gonna show you how to use it. Like this. Och nu när den installerar klart så ska jag visa hur man använder det. Så här. And press finish. Klicka på finish. And then it will load a little bit. Sen laddar den lite. Like that. Nu har vi det installerat. Där. Nu kan vi stänga den här Yamaha. Now we can close the Yamaha window here. Because the program is installed. So. I will. Bring piano on. And not the computer keyboard. Och då menar jag. Keyboardet som jag har och inte mitt tangentbord. And then you can either choose download PianoSoft data or you can transfer files. Antingen kan du ladda ner från PianoSoft data eller så kan du lägga över filer. I will choose transfer files. Jag väljer lägga över filer. And then I will press electronic musical instruments. Så trycker jag på electronic musical instruments.
there, like that. And now I don't have my keyboard on, so this window will come up. Jag har inte mitt keyboard på just nu, så därför kommer den här rutan upp. But now, when I start the keyboard, men nu när jag startar keyboardet, then I can click the connection check. Nu kan jag klicka på connection check när jag har kopplat in keyboardet. Like this. Så här. And it will load a little bit. It will say failed. Den laddar lite, den säger att den inte funkade. Så här, jag stänger den rutan. I will close the connection window. This is a little bit laggy. But I have used this program before. Det är lite laggigt, men jag har använt programmet förut. Now I can press musical instruments again. Nu kan jag klicka på musical instruments en gång till. It's loading a lot. Det laddar länge. I will close this window because it failed. Jag stänger den rutan för att det failade. För att den inte gick. And then I will start the program again. Sen startar jag programmet igen. And it will load. And I will choose transfer files. Och den kommer ladda, jag väljer lägga över filer. And then I press electronic musical instruments again. Så trycker jag på Electronic Musical Instruments igen. And it will load. Så kommer jag ladda. I will press the connection check. Klicka på connection check. It don't seem like it's working. Det verkar inte som att det funkar. But I will test one more time. But I will try Microsoft GS Wavetable thing here. Jag testar Microsoft GS Wavetable. Failed. Now I will try the Yamaha thing. And it says okej. Och nu testar jag Yamaha-grejen. Den säger okej. Klicka på exit. I will press exit there. And I will press the electronic musical instruments one more time. And now it works. Nu funkar det när jag klickar där igen. So I will press the flash memory. Trycker på flash memory. And then I will find songs that I've already have on my keyboard, and here you can see available space 99 kilobits, so tillräckligt utrymme 99 kilobit, and because it's so little left, I will remove some here, some files here. Eftersom det är lite plats kvar så tar jag bort några filer här. Jag kan ta bort, I can remove these three highest above, de högst upp, and like this. Så här. And then I will press delete. Sen trycker jag på delete. Okej. And it will start to remove the files. And I'm gonna show you how to add files also.
Jag kommer visa hur man lägger över filer också. So this will load a bit. Så det här kommer ladda en bit. Mm-hmm. Dun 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 dun. Elin är online. Shen of the Audibots is online. Oh my god. Two online. It's Skype. Skype this. Yes, Skype is best. So, it's one more song left. Like this. So, when you're gonna add files to your keyboard, you have to download MIDI files. And if you don't know how to download MIDI files, then you have to watch another tutorial. Maybe I will make one. Och nu ska du lägga över MIDI-filer. Ifall du inte vet hur du ska få MIDI-filer så kommer jag nog göra en tutorial om hur man gör. Now you have to press add file. Tryck på add file. And then you will look for your MIDI files. Sen kollar du efter dina MIDI-filer. So I will browse here. Jag kommer att bläddra här. I will choose MIDI. MIDI. And I will take this. Like that. So I will take this song. You can add more songs at one time. I have this much, 269 kilobits. This takes 69. So I can take one more. Maybe this. So I will press that. Hold the CTRL button and press the other one too. And then I will press move. Så jag klickar på första, håller in CTRL-knappen och klickar på den andra. And then, och sen trycker jag på move. So press move. Trick move. And it will add two files. And you can see at the bottom how far it has gone. Så kommer den lägga över filer. Så ser du längst ner här i rutan hur långt det har kommit. And you will see on your keyboard some text. Sen kommer du se på ditt keyboard lite text. Så ser du typ lite av namnet av låten också. And you might see a bit of the song on the keyboard display. So you just have to wait. Det är bara att vänta. Så... So, first song is done. Första låten är klar. That's awesome. Det är bra, bra. I made this tutorial in both English and Swedish because I don't want to make double copies of each episode because that's silly. The first video I made, I had two copies, one English copy and one Swedish copy, and I thought it's unnecessary to have two copies. Jag gjorde den här tutorialen i både engelska och svenska, för jag tyckte det var onödigt att ha två kopior av samma tutorial, en i svenska och en i engelska. För jag hade ju det på min första video, men jag tyckte det var onödigt, så därför gjorde jag den här i både engelska och svenska. So, then you shall be done. So you can close this, I think. Så nu är du redo. Kan du stänga den där rutan. And then on your keyboard, you can press the song button, and then you can scroll to the... So we will start on the 001 song, I think, or the 000 song. I don't know what number it has. But then, you will scroll back and not forth. Scroll back and you will come directly to the songs you transferred. Ja, men nu klickar du på sång och så kommer antingen komma till 001 eller nummer 002. Jag vet inte vilket nummer det är på era keyboard, men på mitt är det nummer 001. Så scrollar du bakåt, inte scrolla framåt. För ifall du scrollar ett steg bakåt så kommer du komma direkt till låtarna som du har lagt över.